då. Det är säsongspremiär för Sydkusten Trophy, den 22 säsongen. Vi är på La Cañada Golf, det är slutet på oktober, kan man kanske inte tro på vädret. Och en av de som har varit med längst i den här turneringen, det är Stig Stibert. Du har varit med ganska många år. Ja, 2004 borde det vara första gången. Kan vara tre också. Du spelar ganska mycket, inte bara Sydkusten Trophy. Det finns också en sån här andalusisk turnering som man spelar flera olika under vintern. Ja, men Aska, Association Golf Seniores Andalusia. Och det är tävling imorgon igen. Hur många runder blir det för dig på ett år? 170, 180 kanske. Men rekordet är 214. Så det är 6 mindre än normala arbetsår som är på 220. Ja, det är en snitt på 2-3 tävlingar i veckan. Och Sydkusten Trophy, varför spelar du den tävlingen, turneringen? Det är trevligt. Folk är runt omkring. Det är rösterna ni hör i bakgrunden. Så att det är skoj. Har det gått bra idag? Ja. Man är ju aldrig nöjd, va? Men jag är nog bland de 10 i alla fall. Du är känd som godismannen. Vi har en härlig godiskorg. Det är inte du som skaffar godiset, det kommer från Mia Dell. Men du ser till att ingen blir utan godis här i samband med prisutdelningen. Ja, men de andra är ju handlingsförlamade. Det är bara att jag är lite burdus, och, men i vänlig mening så att säga. Så att, det är väl så att det blir så då, va? Så, och så får man ju promenera lite och inte bara sitta still och vänta. Tack ska du ha. Varsågod. Det var så lite så. Nu tar jag lite godis. Bra. Och när du kommer så mår jag ännu bättre. Ja, men det är strålande. Det är väldigt tacksamt jobb det här, måste jag säga. Ja, det måste det vara. Mitt i bra. Ja, den här rullar på, Björn. Håll. Far! Bra. Ja. Oh no! Är det saltrakret? Jag vet inte. Nej, det är sådana här syra. Det där då. Inte det saltrakret? Jag tror det. Det tror jag är sådana här. Wow. Sluta andas!